All right, tjena, idag ska vi lära oss att debadga en bil. Får be så hemskt mycket om ursäkt om jag låter riktigt snuvig eller någonting så här med fucking pollen. Jag bor i Sverige och jag är omringad av fucking björkjävlar, så att, what to do liksom. Ja, kortfattat, det är de tre programmen ni kommer behöva använda är OpenIV, förutsatt att filen ser ut så här som jag visar i WinRAR när ni har laddat ner den. Det här är då en BMW G07 tagen direkt från då 5M Mods. Så det är det ni kommer behöva. Ni kommer behöva tre typ filer på skrivbordet. Ska debadgas eller att de är färdiga eller att de har blivit färdiga. Jag vet inte riktigt varför jag har två här. Förmodligen för att jag var trött när jag gjorde en annan bil. Skitsak samma. Kortfattat, bara enkelt. Så ska debadgas, här ska den in. Så när ni är här inne då i OpenIV, förutsatt att ni har laddat ner den, har ert WinRAR eller om ni använder Windows egna ZIP, det är verkligen lite saksamma. Jag föredrar WinRAR bara för att jag är en fucking boomer, det vet de flesta redan. Men ja, det är jag. Så ja, här har vi då bilen. Vi har en öppen i OpenIV. De två filerna som är mest primära och viktigare, det är, IFT:n och HI-IFT:n, men ITD:n också. Så det vi kan börja med är att vi vet att spannamnet är BMW VG07. Då kan vi skapa en ny mapp här. Döpa den till BMW G07. Skitbra. Eftersom att det här ska då vara server-ready så kan vi göra oss själva en tjänst och göra en data. Därefter så gör vi en stream. Och så gör vi en DB-mapp här i, som står för debadge. Så till att börja med så går vi då, ja, vi har OpenIV här och så har vi våra mapp här, streammappen. De här tre, vet du, markerar ni, ibland så funkar det att bara dra så här, ibland gör det inte det. Drag and droppa, nu har vi bilen där, skitbra. Går vi tillbaka en här, vi ska göra det lite lättare för oss innan jag får fucking krupp. För jag blir galen när saker och ting inte är som de ska. Vehicle mods. Alla mods till en bil ska in i samma stream map. Nu fuckade jag upp det ganska tydligt då, så att jag drog in den i fel map. När det är gjort då så går vi in i DLC data. Här har vi alla metafiler. Här har vi handlingen. Här har vi vehicles metan. Det är också den som styr vilket billjud och lite annat. Är ni familjär med att konfigurera bilars handling och sånt, så är inte det här någonting jag riktigt behöver förklara. Den här mappen är typ klar men ändå inte, så jag ska fuska lite nu. Har du eller någonsin har, här har vi en bil som jag vet är klar. Har du en resource-luva som du vet är byggd så här? Data, stjärna, stjärna, forward slash. Ser ut så här kortfattat, så kan du väldigt enkelt använda den till alla andra bilar som du gör. Väldigt enkelt, kryssa ner den, kopiera den först, klistra in den där, bam, boom. Den här bilen sen är klar. Så allt vi kommer göra är att ta den och flytta in dem i DB. Eller ja, den här har jag egentligen bara för att jag ska ha koll på vad fan jag gör. Ni gör själva hur ni vill. Metoden är skitsaksamma. När ni har gjort det steget, så ska ni öppna upp RPF Explorer som ni har i Codewalker. Senaste Codewalker får ni tag på i deras Discord. Finns länkade i klippet nedanför. Även länkar till Blender, WinRAR, OpenIV. Men i alla fall, så den här har vi lagt i skada i badges. Skitbra. Öppna den här, öppna där. Oj, här är det ingenting. Klicka på uppdatera. Kommer den uppdatera hela det här arkivet. Och tyvärr GTA 5 också, så det tar en liten stund beroende på hur snabb datorn ni har. Det är jättebra, här hade vi streamen. Den där och den där vill vi göra en specifik sak med. Då gör vi som så. Att vi öppnar DB. Vi sätter igång Edit Mode i RPX Explorer. Exportar XML-en. Går in i mappen och vi vill exporta till den här mappen. När det kan hända att det här programmet hänger sig lite. Därför har jag den här uppe på höger sida, min alltså mapp, så att jag ser när den kommer in. Och då kan jag typ, ja, gå vidare och göra det exakt samma sak jag vill göra, fast med hajen. Varför jag gör så här är för att jag har ADHD och annars så kommer jag börja pilla med annat eller sitta med en jävla handling line samtidigt och då skit sig.
Men kortfattat nu, nu har vi RPF Explorer här, skitbra. Ha den här uppe hela tiden, ni behöver inte stänga ner den. Så minimera den enbart den. Stäng ner er OpenIV, stäng ner ett WinArchive. Minimera den där. Ett bil va? Den är 240. Och så går ni in här. Jo, ni kommer behöva en sista sak. Det är en plugin till Blender som heter Solums. Den har jag också länkat där nere. Så det ser ut så här. Det är, ni kommer ha den där. Men det ni gör för att installera den, det är att ni går in i Edit, Preferences. Min rekommendation är att ni installerar Blender på engelska. För att majoriteten av alla guides och allting ni vill lära er genom Blender kommer vara på engelska. Det är bara get used to it, bara vänja er vid det. Hur som helst, när ni har laddat ner Solums och vill installera Solums så väljer ni Install. Går till Downloads, hämtade filer. Och här nere då, ska vi se. Någonstans. Fan är den skiten någonstans. Skitsamma. Vart ni än har laddat ner Solums när ni har gjort det. Väldigt simpelt. Jag kan ladda ner den. Bara för att visa lite snabbt. Nu blir det lite sidetrack här. Solums. Du kan bara googla Solums. GitHub. Sky Solums. Blender plugin to import. Den tar ni. När ni har den här så är den i code. Kan ni göra. Om ni vill. Här har ni då en extra länk. Latest release, klicka där. Så scrollar ner, precis som jag gjorde. Solums zip, klicka på den. Ni ser att den har blivit nedladdad. Öppna i mappen, försäkra om att men den ligger högst upp där, hämtade filer. Skitbra. Då tar ni upp Blender igen. Desktop, downloads. Klickar på den där, bara, och sen install add-on. När ni har gjort det så startar ni om Blender och då kommer ni ha den här lilla rutan här uppe. I alla fall, vi återgår till bilen. Just det, när ni startar Blender så kommer ni ha en kub här, bara per automatik. Ni kan klicka på den, precis, den kommer vara mellan kamera och light. Klicka på den, klicka på delete på tangentbordet. Nu vet inte jag om alla har ett 100% tangentbord, men jag har det. För att jag är en boomer, som sagt. Men det funkar för mig, så. Men delete i alla fall. Skitbra, nu har vi, nu är vi inne här. Ska D-Badges BMW'n. Väljer jag den här mappen. Eller just den här YFT-XML'en. Och så väljer jag importa high-high. Så den kommer automatiskt importa just den här XML'en. Kommer det ladda lite här. Och så under tiden som jag gör den här debadgen så kommer jag även speeda upp footaget lite. För att jag har spelat in i 7 minuter redan och jag känner mig fett dum. Sådär, nu har vi bilen här. Hide collisions, klicka där. Här har vi då BMW'n. För att debadge en bil. Högst troligen så har vi en badge här. Här har vi X7, här har vi modellen, serien och allt det där. Det du gör, väldigt simpelt, du markerar huven. Nu kan det vara bra att klicka på Move, vilket också är Shift Spacebar, LG. Lyfta upp den och se, okej, men fan vi har bara en huv här. Nice, skitbra. Då vet du det. Tab, zooma in, klicka på den, klicka på mittenpunkten nu, sen så klickar ni på L. Så vad som händer, nu markerade jag hela den där badgen. Delete. Vertices. Nu är hela den badgen borta. Går jag ut tab nu. Då har vi den där. Så. Då var den där badgen. Fram. Och så är det bara rinse and repeat. Vi kommer att spela på puttet så häng med bäst ni vill. Men det är så här man gör. Side note. Du har high, medium. Ha koll på det här för att du har dubbla badges. Både på high och very high.
Right, nu är bilen klar. Så det vi gör nu, det är att vi markerar allt det här. Och ser till så att vi har allting markerat. Jag väljer att showa collisionsen igen. Och så exporterar vi den här. Och det vi gör då, det är att vi exporterar dessa i mappen. Dundee Badged, exempelvis. Men för att hålla saker och ting där det ska vara så håller vi det här. Och så väljer vi att exportera. Så vi tar bort. Eller, nej, vänta, så gör vi. Vi exporterar i den mappen. Åh, så väntar vi på att de landar här. Här har vi första. Och där har vi andra. Skitbra. Har vi Codewalker uppe här, eller hur? När det är här du gjort, då tar vi de där två. Drar in dem. Ha koll på filesizen. För att nu har vi första YFT:n. Den är på 2413 megabyte. Och vi har Hein på 7731. De här värdena kommer att ändras. Du vet att du har lyckats. Tada! Nu vet jag att den där är debadged. För att kunna säkerställa så kan jag också öppna OpenIV och öppna modellen. Jag hade kunnat använda Model Viewer också i Codewalker. Det är ett alternativ man kan använda sig av. Och fälgen. Och baksidan. Då var den klar. Och för att man vill, vill man och ska man kunna försäkra sig om saker och ting, så kan jag, ska jag starta upp min lilla dev-server. Så kommer pausa inspelningen här lite snabbt. Och
All right, då är vi på väg in på dev-servern här. Jag verkar ha lite problem, jag vet inte riktigt. Jag pausade inspelningen och provade den 3-4 gånger och det verkar som att DFX har några outage-problem eller någonting, vilket leder till att jag inte kan ansluta till min... Ja, det är den här skiten, den kommer upp. Så jag kan tyvärr inte riktigt göra någonting åt den biten, tyvärr. Vilket gör att jag kan inte live... Alltså jag kan inte visa bilen live, det är lite halvirriterande. Jag hade jättegärna velat göra det. Men så här säger han i alla fall. Och det kom in 11:30. Major outage. Det här drabbar tydligen min privata dev-server också. Vilket gör att ja, jag kommer inte åt den. Men jag hoppas ni lärde er någonting utav videon. Gillade ni videon, tyckte den var enkel förklarad, så får ni mer än gärna droppa en like. Kommentera. Och ja, alla länkar finns i liksom i videobeskrivningen. Länkar till NoLife RP, min Discord, min Twitch-stream, Codewalkers Discord, Salomos pluginen och allting där innan. Om det var någonting som var oförklarligt eller så tar jag jättegärna emot feedback. Så bidra gärna med det. Tack för mig. Ha det bäst, må bäst.